sen har vi vår sista presentation här och det är Hanna Kronqvist, körledare om körsång. Hej på er. Hej, alltså Hanna Kronqvist, jag är körpedagog, körmusiker, körsångare och musikvetare. Så jag har åtminstone en tå i det akademiska så här när vi nu talar om immateriellt kulturarv. Jag jobbar här i Helsingfors men har jobbat i hela Svenskfinland med körmusik på väldigt olika plan. År 2014 så gjorde jag en utredning beställd av Svenska kulturfonden. Vem som sjunger i kör, var man sjunger i kör och hur körfältet ser ut. Och det har varit lite tal här redan tidigare i presentationerna om körsång och traditioner och levande traditioner. Vi har ju ungefär 360 körer i Svenskfinland och det är ganska mycket. Och då har vi alltså inte inräknat församlingskörerna i den siffran, så det är verkligen, vi sjunger mycket i kör. Varför man sjunger i kör har väl SLS lite vill ta reda på i och med frågelistan. Det ska bli intressant att få ta del av svaren, vad som har kommit in där. Min vilda gissning är väl att det är en ganska bra kombination mellan förstås att få uttrycka sig själv konstnärligt, muntligt och med sin egen röst. Det är en så här basfunktion att få använda sin egen röst. Och sen är det ju väldigt socialt. Det är också väldigt engagemangsskapande. Alla de grupper jag jobbar med går in 100% i att vara i kören. När vi har hört här att människor inte vill binda sig till att göra någonting en gång i veckan, så där är nog körsången åtminstone ett bevis på att det finns folk som vill binda sig en gång i veckan. Det är mycket hög närvaroprocent i de flesta körer. Man gör sitt allt för att inte behöva ha en arbetsresa på tisdag, för då har jag körövning. Och det är ju ganska trevligt för körledaren åtminstone att det är så. Det finns ju många diskussioner förstås att, som man kan knyta till det här med levande traditioner och kulturarv. Två stycken tror jag är viktiga. Det första när vi ser på kategoriseringen som vi såg i första presentationen. Det finns, vi talar om scenkonst förstås. Körsången är ju ett konstnärligt uttryck. Men sen har vi också det här sång och musik och vår muntliga tradition. Och de här går ju väldigt mycket in i varandra. I den här diskussionen så tror jag att det är viktigt att lyfta fram några punkter eller som är avgörande. Vi har ju en gammal tradition av körer. Vår äldsta kör i Finland är Akademiska sångföreningen som är grundad på 1838, om jag nu minns rätt. Och sedan dess har vi institutioner som hela tiden har grundat nya grupper. Ganska mycket kring den finlandssvenska körsången är ju, har varit språkpolitik. Och det är viktigt att det ska vara det finlandssvenska uttrycket. Och den här retoriken som jag ibland kan kalla för en så här traditionell barlast nästan för speciellt många manskörer, eftersom det är den äldsta formen egentligen, går sen ganska stick i stäv med det här nyskapande och konstnärliga aspekten som finns i körsången. Det finns också en stark bevarandets retorik kring körsång. Och speciellt när vi talar om förbund och institutioner som upprätthåller körsången, så har vi mycket det här med att vilka sånger ska sjungas och i vilka sammanhang ska man sjunga dem och hur bevarar vi vår finlandssvenska identitet i körsången. Och samtidigt har vi diskussionen om att vi i Finland idag inte har ett yrkesfält inom konstformen körsång. Om vi jämför med teater, vi har institutionsteater, vi har så kallad proffsteater och så har vi amatörteater. Amatörerna är fria att göra vad de vill. Man har en amatörteater, man gör den pjäs man känner för, medan institutionerna står för en annan slags
andra slags ramar. Inom körsången har vi bara amatörerna som upprätthåller ett helt fält, en hel konstform. Det här är en viktig diskussion i den vokala musikens fortlevnad att komma ihåg. Det finns också, jag tror det var 2012 som Camilla Cederholm skrev sin doktorsavhandling om musiken i skolorna. Och det faktum att vi snart inte längre har sånger att samlas kring över generationsgränserna. Idag i skolorna gör man en helt annan slags musikundervisning. Man sjunger inte längre salmer, vi sjunger inte våra finlandssvenska folkvisor på samma sätt. Skulle du idag samla till exempel evenemanget skolmusik som samlar nästan alla elever i svensk Finland, och så står du en finlandssvensk sång- och musikfest där det finns en massa körsångare, där har du många generationer. Och så ska man hitta en sång som alla kan. Kommer att bli svårt. Och här har visst oss någonting att fundera kring när vi talar om levande traditioner, för att det är ändå en tradition är levande och sångerna är levande bara så länge någon sjunger dem och någon vill sjunga dem. Och går man på kör varje tisdag, ofta kanske på Arbis eller på Medborgarinstitutet eller något sånt, så funderar man kanske inte så mycket kring det som körsångare, utan man... Här ser vi de flesta körer idag sjunger 80% av sin repertoar består av någon form av populärmusik, skulle jag vilja påstå. Vi har väldigt få grupper som ska göra någon annan form av musik. Och man gör det man vill, för att det finns inga givna ramar vad man måste göra förstås inom körmusik. Också för att det här är nu, vi talar om amatörsång och folks roliga hobby, och då ska man få göra det man har lust med, men de ramarna som skulle bevara saker, så de håller på att försvinna inom körsången, tror jag. Men samtidigt så har vi ju det faktum att vi sjunger i kör och vi engagerar oss oerhört i vår hobby, och varannan granne sjunger i kör, och det är ju fantastiskt och det ska vi ju bevara. Men när man funderar på kulturarv och UNESCO och sånt, så blir det kanske en liten obalans där vad man ska ta med. Men körsången är ju mycket starkt levande i svensk Finland idag, och det är jätteglädjande att se.